Brian, vet du vad jag råkar göra? Jag råkade tappa min foundation rakt i golvet och så flög den under badkaret. Kan du snälla flytta på badkaret? Jag kommer aldrig få ut den därifrån. Den flög under där. Försök få ut den. Den gick i bitar nu. Gick den? Ja. Ljug inte nu. Men nu kommer den ju gå i bitar om du kastar på den. Fuck, nu gick den mer sönder. Den gick i glasbitar nu. Sluta nu, Brian. Den klarar sig! Tack, bebis. Gentleman. Morgon på er, idag är det torsdag och vi ska åka till skolan. Brian ska förhoppningsvis följa mig till skolan. Alltså han har ju också skolan, men han börjar senare än mig. Så han får ta en omväg. Brian gjorde ju de här flätorna på mig. Och jag ska fan ha dem idag. Brian bara fy fan vad fint. Så vi ska bara till skolan nu. Taggis! Nu sitter vi på bussen på väg till skolan och jag måste bara säga tack till dig Brian. Vet du en sak? Jag har inga trosor på mig. Nej, men du har kalsonger. Nej, jag har inte det. Jag ser ingenting. Riktigt. Vad har du för kommentarer? Jag glömde att ta en trosor på mig. Jag tänkte filma allas reaktioner idag. Jag ska typ säga såhär bara. Jag har inga trosor på mig, så ser vi hur folk reagerar. Jag tänkte berätta en sak för er. Så får man se det era reaktioner. Hallå! Okej. Okay. Lyssna nu. Jag har inga trosor på mig. Jag glömde ta på mig dem. Han glömmer bara. Ja. Men alltså grejen var att jag hade ingen. Så jag bara. Nej men. Alltså jag bara. Jag tänkte inte på det. Så jag tänkte inte på det i byxorna. Och bara oj. Så nu har jag inga trosor. Det är uppenbarligen. Hej. Nu har det gått jättemånga timmar sedan vi sågs och jag har varit i skolan. Men nu träffar jag med Linda. Tju! Hon ska skicka blommor till mig och som jag kollar på YouTube. Och vi ska gå till juice eller vad det är. Ja, det är sån här vegetarisk vegansk raw food. Alltså jag kan aldrig uttala det. Är det raw food? Ja, jag sa inte raw, jag vet inte. Okej, så kommer jag här bara så här är det som vi ser så helt fel. Så vi ska gå dit nu. Nu ska vi välja vad vi vill ha. Så här ser det ut, det finns massa så här olika nyttiga saker. Och gud, nu stängde de av ljusen och man hör bara mig prata. Så jag ska smaka på en sån i alla fall. Men den kostar 30 spänn i banken. Nu har jag fått min lön. Kan du vlogga när som helst eller? Ja, jag kan vlogga. Jag bara väljer så här. Du är ute på stan. Vad tog du för någonting? Jag vet inte. Vad är det? Typ någon så här bränsle. Nummer två, det är blåbär, banan, dadlar. Tjej. Låter jävligt. Frestande. Linda är ju tät så hon har köpt sallad och jag kommer hem med min lilla smoothie. Men ja, så får det bli. Nu är vi på H&M och jag tänkte köpa lite smink, lite undan mig lite nu. Och då ska jag köpa en sån här röd för jag blir lite inspirerad. Visa på dig. Ja, alltså jag har röd här under. Ja, jag vet inte om det kommer vara fint på mig för jag har gröna ögon, men jag hoppas det. Jo, men det blir det. För det är säkert fint. Och sen ska jag köpa så här nude ögon, eller ögon, läpppenna på H&M bara. Och sen så ska jag gå till jag vill inte ens stå bredvid dig för jag ser ut som ett sluta. Såhär Brians flät och såhär utklättat smink. Ja, men han är ju fan bättre flätor än vad jag gör. What the fuck? Men jag tror min är sämre, den var mycket billigare när kameran än andra. Men jag måste berätta en sak till dig. Det kommer där. Jag ska filma din reaktion. Jag har inga trosor på mig idag. Nej, har du inte det? Alltså grejen är att jag kom på, alltså jag glömde ta det i morse. Så tänkte jag bara, ska jag så här kolla folks reaktioner. Så här frågade jag, till Brian, han bara. Så här sa jag till mina kompisar i skolan. Då bara, så tänkte jag bara, jag ska säga det till Melinda. Men jag tänkte, det kanske är stelt. Men nej. What the fuck, har du inga trosor på det? Nej, alltså jag tänkte inte på det. Men hallå, du är fan vita byxor. Tänkte bara, rinner det igenom någonting? Rinner det igenom? Du är säkert. Nej, men jag ska inte ha det nu. Du tänkte bara, kommer det?
Så bara går du med en jävla stor röd fläck på byxorna. Men gud. Nej, det kommer inte heller. Jag har läget under kontroll. Vi har provat kläder nu och jag bara ska klaga på allting. Jag bara, nej, det här känns inte bra. Det här känns för ouringad och bla bla. Så kommer Melinda bara, ah, jag ska ha allting. Jag ska fan köpa då allting. Jag ska köpa den här röda, det var Isabella, det är fan asbra smak. Och så ja, det börjar smitta. En vit också, vanlig t-shirt. Jag ska fan köpa den här assöta. Det är fan cute. Asskön, det ska fan ha på mig idag. Typ aslycklig. Nu så är jag hemma. Som ni ser, och jag äter min sushi med min kamera dött, så jag filmar med min mobil bara. Så jag ska bara äta sushi, vara inne på data, redigera. Kanske göra lite skolarbete och så. Jag tänkte bara säga godnatt. Klockan är 22:23 nu. Och jag ska upp klockan 6 imorgon som vanligt. Och då är det fredag. Men jag hoppas att ni har fortsatt bra dag. Och att ni får en lika underbar dag som jag hade idag. För den här dagen var jättebra. Så ses vi i nästa video. Puss, hej, läppstek. Mwah!